Hänga med pojkvännen eller flickvännen. Så vi börjar med att lägga ett tunt lager av primer på hela ögonlocket för att få skuggorna att sitta bättre och hålla hela dagen. Och kvällen och natten. Nu behöver du en platt, ganska hård pensel för att kunna fästa ögonskugga på locket. Det bästa med att ha en lite hårdare pensel är att det är lättare att plocka upp ögonskugga och verkligen trycka fast den. För med såna här lite mjukare borstar så går det inte så bra att liksom plocka upp ögonskugga och inte heller att trycka fast ögonskugga eftersom att den är så pass mjuk. Så vi behöver en platt, hårdare ögonskuggsappliceringspensel. Och så applicerar vi den här gulliga ögonskuggan, lösskuggan, eftersom att vi har en primer så fäster den direkt primern. Annars kan det vara ganska svårt att få lösa skuggor och fästa utan primer. Och den här kommer jag applicera ungefär på 2/3 av locket. Så från inre ögonvrån och ungefär hit. Så 2/3 av hela locket ungefär och upp till globlinjen. Om man lägger en primer på locket så kan det vara ganska svårt att få mörka färger att bli uttonade. Därför brukar jag lägga en liten grund av en annan färg just där uttoningen ska vara. Så att den svarta färgen är lättare att tona ut. Och för att applicera uttoningar eller tona ut ögonskuggan så hade man en lite fluffigare, lite mjukare. Och till den här uttoningen, till den här guldiga sotningen, så har jag valt en varm brun färg som passar med det guldiga och med det svarta. Jag kommer att applicera den i globlinjen så att sen blir lättare också att tona ut den här svarta färgen. Plus att det blir mycket snyggare att ha en varm brun uttoning till det svarta så blir det inte lika hårt mot huden. Jag börjar bara applicera färg och sen arbetar man med uttoningarna. Och nu tar du då antingen en ren borste eller gnugga av borsten som du använt på en handduk för att bli lättare att tona ut. Om du har massa gamla rester i borsten eller en lortig borste så kommer det att fästa på locket. Och nu vill vi bara att den här ska tonas ut och vi vill inte få någon mer färg. Och tona ut gör vi bara genom att gnugga på alla kanter. Vill vi ha starkare uttoning så är det bara att applicera lite mer färg och jag tror jag vill ha lite mer synlig brun färg här. Så då applicerar vi lite mer och gnuggar av borsten eller tar en ny ren borste och gör samma sak igen. Så nu när vi då har lagt en skugga på det här området, primer ligger, så kommer det bli lättare att applicera den svarta här sen och tona ut den i det här. För det är alltid jättesvårt att få mörka färger och se snygga ut när man har primer under för att det blir så svårt att tona ut den eftersom att den fäster så bra i primern. Så nu har vi en skugga här istället. Och vi kan applicera lite på undersidan av ögat också.
Och nu till den svarta ögonskuggan. Jag använder samma pensel som tidigare, en appliceringspensel som är lite hårdare. Jag kommer först packa på färg på locket och sen använda en annan pensel när jag ska tona ut den. Jag brukar alltid börja med att lägga färgen närmast fransarna. Och sudda den försiktigt inåt mot locket. Och när man arbetar med svarta färger så är det viktigt att man faktiskt applicerar mycket färg. Annars kan den bli så grå ut eller blå eller allt möjligt. Så det är viktigt att man har mycket svart färg. Så där när jag applicerar färg på det området som jag vill ha svart ögonskugga, och nu ska jag alltså tona ut den. Och då använder vi lite mjukare penslar, den som jag använde till uttoningen är bruna. Ta lite svart ögonskugga på toppen och gnuggar av lite på en handduk bara för att få in lite pigment i borsten. Och sen gnuggar vi försiktigt på den svarta ögonskuggan. Det är också viktigt att uttoningarna mellan den guldiga och den svarta är bra. Och om du vill få dem att suddas ihop bättre så gnuggar du bara på kanterna mellan dem. Applicerar även lite svart under sidan av ögat för att bygga ihop över och under skuggningen. Och det gör du med en liten ögonskuggspensel. Du kan ta lite av den varma bruna och lägga på kanterna av den här svarta för att få en snyggare varmbrun uttoning i den svarta. När man ska applicera glitter på locket så är det alltid bättre att måla en kajal eller en eyeliner innan. För det är jättesvårt att måla sen på de här glitterkornen. Så därför målar vi kajal eller eyeliner innan och sen applicerar vi glitter runt om eyeliner istället. Jag har droppat min pensel i lite mixing liquid och i det guldiga glittret. Och så är det bara att fästa. Och jag försöker fästa så nära eyelinern som möjligt och inte uppe på håren. Och jag applicerar jättemycket glitter in till på locket här på den guldiga ögonskuggan. Och eftersom att vi har tonat in en svart ögonskugga i den så tänker jag tona ut glittret också över den svarta en aning.
Och så fäster vi läsögonfransar och jag har valt att använda så kallade ytterfransar. Och så mascara. Och så svart curl på vattenlinjen. En svart curl kommer att ge en intensivare sminkning och intensivare ögon. Men en svart curl förminskar också ögonen. Så har du små ögon så ska du undvika den. Det man kan göra, som jag brukar göra, för att jag gillar inte att ögonen blir så himla svarta och små, är att jag målar curlen på halva vattenlinjen och låter fortfarande insidan av ögat vara orörd. Så ser ögat fortfarande ganska stort ut. Jag brukar måla vattenlinjen på det övre locket och det gör jag bara att lägga pennan emot och dra försiktigt.